jobbat otalliga då. Det var Daniel. Ja, pappa, jag tar en till dig också. Det var Daniel. Jag har lite sånt här då. Kain tayo guys! I'm having pad thai and the kids. A kebab pizza. And there is Jacob. Pizza and kebab. Ay, bite it. Pad thai. Let's eat, guys. Where is Auntie Victoria? Jag tycker om sig i den stora attacken. Dra den lite. Fick du stå mat? Nej. Jag fick en jättestor. Ah, okej. Du kan inte hålla det. Nej, går det fixa. Njam, njam.